Hi again. Jag känner verkligen att jag går emot strömmen här. Cyklarna är på väg in mot staden. Folk stressar i sina hjul. Massor med bussar från Värmdölandet här. Det är klart att de inte vet hur lurade de är. Själv är jag på väg ut i Svärdsjö. Och ska nakenbada. Någon Saltsjöbanan gick det ju inte, för här gör de ju om totalt. Jag får vara glad om jag hittar fram här. Som sagt var. Men en indigo går ju lite grann sin egen väg. Det är ju så. Det är, oavsett om du tror på Lemurien eller inte, som jag, så finns det ju en hel del entreprenörer som har förändrat. Som sagt var, även om många har pengar och blir lurade, så tror jag entreprenörerna som helhet är just intresserade av förändring. Det är själva förändringen som är drivkraften, har varit för mig hela tiden. Jag har känt det inom mig. Inte riktigt vetat bara på vilket sätt jag ska presentera det hela. Möjligtvis hittade jag det nu i morse. Vad vet jag? Det gäller ju att få en breakthrough. Eller hur? Puss puss på er alla. Naturligt är naket. Vi har bara totalt missförstått det hela. Det gäller ju som sagt att följa vetenskapen på alla områden. Är naket bättre, så ska det ju vara naket. Är anaerob träning bättre, så kan man ju göra det. Är periodiskt fasta bättre, så kan man göra det. Är råvigan bättre, så kan man göra det. Det är ju helt enkelt, ja, och sandgeisting och destillerat vatten. Det är ju helt enkelt så att får vi bara veta vad som är bäst och vilken effekt det blir, då kan vi ju välja. Eller hur? Puss puss på er alla, nakna eller påklädda. Det är en fantastisk dag i Stockholm, även om det är en jävla massa avgaser här, så kommer det bli soligt och fint.